Reddit for 6T, funkunen, jeg skriver der, i er like med 8, der med 6x opphøyt til 2, så der med x opphøyt til 3, er given. Og A anger funkunens ekstremverde, så skal vi titta først på y'. Y' er like med 0. Då får vi, först får vi y' är lika med 12x, subtraher med 3x upphöjt till 2. Så 12x, subtraher med 3x upphöjt till 2 är lika med 0. Och där har vi gemensam faktor där då, som är negativ 3x, så har vi negativ 4. Då blir det negativ 12, eller det blir positiv 12, x, och sen addera med x, är lika med 0. Så vårt första x är 0, och den andra x är x av 2, nej, vi ska visa det också för er. Så har vi negativ 4, addera med x är lika med 0, addera vi båda led med x, så har vi x är lika med 4. Nu ska vi titta. Vi måste ha också y bis är lika med. Vi måste fortsätta med den. Så har vi 12, så tar vi med 6x. Nu ska vi titta på y bis är lika med. Y bis är 0. Då har vi 12. Det är större än 0. Y bis 4, så har vi 12, subtraher med 6, multiplicerar med 4, då är det större än mindre än 0. Då har vi maximipunkt. Vad är maximipunkt när vi har mindre än den här nu då? Så har vi 4 och vi ska räkna den också. Och sen minimipunkt. Så har vi när 0. Så vi ska titta på y av 0. Då har vi här nu då. 8. Den här blir 0, den här blir 0. Då har vi vår 8. 0. 8. Minimipunkt. Maximipunkt. Så har vi y av 4. Är lika med 8, addera med 6 multiplicerar med 4 upphöjt till 2. Och sen addera med, subtraher med 4 upphöjt till 3. Här har vi 8, addera med 16, multiplicerar med 6. Jag räknar med mina räknare. Orkar inte räkna huvudet just nu så. Så 8, addera med 6. Addera med 6 multiplicerar med 16. Och sen vi har minus 64. Och det är 40. Då är det här 40. Så har vi svarat A nu då? Vad är frågan på A? Ange funktionens extremvärden. A? Det är bara. Okej, det är det här som de vill ha. Värde bara. I min skriver jag, så har jag 8, i max. De behöver inget annat än bara värden, inte punkter. Så det här är fel att skriva. Här är svar nu. Skriver svar. Okej? Okay. Ja, B. Här är en annan penna. Vad säger den? Beräkna funktionens värde i endpunkterna på intervallet negativ 1 och 5. Så har vi negativ 1 och 5. Så måste vi räkna också i av negativ 1. Så har vi 8 addera med 6 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Addera med, subtraher med negativ 1 upphöjt till 3. Så har vi 8 plus 6 och sen plus 1. 14, 15. Så har vi
är lika med 15. Så har vi 1. Beräkna funktionens värde. Så i negativ 1, då har vi 15. I 5, vad får vi? Så 8, adderar med 6, multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så 3 är med 5 upphöjt till 3. Så har vi 8, adderat med 6, multiplicerar med 25. Så det här med 125. Då har vi 33. I av 5 är 33. Då har vi räknat det också. Vilket är funktionens största och minsta värde? I C. Här är C nu. En annan penna. C. Största. Största värde. Är. Har vi 33. Aj, där är det 40. Minsta värde. Och det är 8. Här är det. Okej. Och sen vilket är funktionens största och minsta värde i intervallet negativ 3 och 7. Och då tar vi. En annan penna där också, D. Så har vi intervallet negativ 3 och 7. Det betyder att det är inklusive igen den här då. Så i av negativ 3 så har vi 8 adderar med 6 multiplicerar med negativ 3 upphöjt till 2. Så det är med negativ 3 upphöjt till 3. Om jag räknar den så har jag 8 adderar med 6 multiplicerar med 3 upphöjt till 2. Det blir positiv ändå. Plus 27. Det blir negativ och negativ blir positiv. Räkna själv om ni tycker att det är konstigt. 89 fick jag. Den andra, i av 7, så får jag 8, där med 6, multiplicerar med 7 upphöjt till 2, så tar jag med 7 upphöjt till 3. Så 8 multiplicerar med, där med 6, multiplicerar med 49, så tar jag med 7 upphöjt till 3. Negativ 40. Okej. Vad är det nu då? Vi skulle leta vilket är funktionens största och minsta värde. Så största igen. Största värde är 89. Minsta värde är negativ 41. Tänkte jag visa grafen också då. Det skulle se ut så här. Okej. Då har vi mellan negativ 1 och 5. Vi ska titta bara om vi har fått allting. Okej. Så extremvärdena. Så F5 så har vi max. Då har vi 4 och 40. Sen gissel igen och min. Så har vi 0 och 8. Nu har vi de största och minsta värde enligt den som enligt intervallerna. Okej, så har vi negativ 1 och 5, så har vi gissel. Sen den pilen, F6, som vi skulle kalkylera i, det vet vi x redan. X-value är negativ 1, så. Så vi fick 15. Victor, ni kan se den. Där är 15. Det är sant. Bara för att kontrollera om ni har fått den. Okej. Okay. Sen gissel vi igen. Ika. Om det är 5. Så har vi fått också 33. Där som ni ser där. Och det finns också. Ursäkta. Och sen gissel vi igen. Och sen ika när det är negativ 3. Vi fick också.
Obtenido. Är det det? Okej, okay, precis. Och sen om vi har G-sold igen då. Equal när x är. Vad blir det? 7. Fick vi där. Vad fick vi? Negativ 41. Så vi fick allting.